I samband med tronskiftet i Köpings rådhus nyligen då Elisabeth Salomonsson vid årsskiftet lämnade över ordförandeskapet i kommunstyrelsen till Annika Duan dök ett spännande föremål upp i ljuset. Det märkliga föremålet består av en silverskodd käpp och som med största sannolikhet är en över 300 år gammal borgmästarstav. Vi gav oss ut för att söka sanningen.